Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video är det första matchen i season 18 där jag och Abbe spelar duos och vi lyckas få en riktigt, riktigt fin match. Första matchen i nya säsongen. Men innan vi hoppar in i videon, ni får gärna gå in i iTunes-shoppen, klicka längst ner i högra hörnet och skriv in koden GULDLEOCHAT. För när det är en ny season, nytt battle pass, så supportar mig jättemycket, #ad. Så tänker jag så här, vi hoppar rakt in i videon. Vi vill ju landa på något nytt ställe, tänker jag. Det finns. Ska vi testa landa typ bredvid Boney, okay. Eller vill vi landa... Jag tycker att det är. Ja, vi kan landa där. Det blir jättebra. Vad är det för sjuk så här, fält där runt den där? Jag tror det finns zombies. När man går in där så blir det typ zombies. Ja, okej. Ja, men det är nice att det är zombies bara på vissa ställen. Jag hoppas inte att de kan ta sig runt. Och jag tror också att i arena så borde det nog inte finnas. Nej. Okej, det är många. Corny borde ju ha sprängt, men Corny verkar ju finnas kvar. Det är jättemånga här, bror. Det är många. Ja, du. Tar du kistan där, eller? Ja, jag försöker ta vapnet. Okej. Ja, den grabb där. Ja, kan du skjuta han? Oh my god. Så. Nice. Fan, jag sköt på dig först. Alltså, lol. Och vänta. Lever är tillbaka. Lever, ja. Lever action, let's go. Let's go. Vänta, var stod du vägen? Ja, jag sträckte bara ner här lite i vattnet. Jag måste hitta vapen och så vidare. Fan, jag måste sänka mina settings. Oh my god. Jag drog jag precis... Jag settings igår. Jag drog säsongens första trickshot. Är det en grabb? Det är någon ny sniper, typ. Grab på mig. Jag har ingen mats. Holy fuck. Knocka en. Ja, jag chokar sönder. Nej, den är lever action, jag har aldrig spelat med den. Vad är det för något? Är den bra? Nej, den typ suger. Nej, där. Aj. Du har det, bro. Ja, det är längst. Jag var inte beredd på att det skulle bli pushad från någon annan snubbe också. Åh, vänta, jag tog upp kortet direkt utan att ha någon sån här cooldown. Va? Var det bara klicka man bara på det? Ja, det var bara att klicka på det. Det där är dock nice. Det är riktigt nice. Ja, det är nice om det är så. Ja. Shit, det måste vi testa sen. Jag ska fan ändra mina settings nu, för jag kör på alldeles för höga settings. Eller höga, jag sätter på medium på allt. Jag kör allting på low. Oh. Det är skönt att köra på low. Vad är det här? Är det någon pengamaskin eller något? Vad jävlar, ja. Man får guld säkert i den där eller något. Man behövde 50 guld, kan man, jag tror man kan köpa en typ någonting, jag vet inte. Ja, okej. All right, vad nice. Ja, jag har splittat allting där. Och det är lama här. Så ja, let's go. Vi går leta efter lite folk, yes. Nu kör vi. Det är win on the go alltså. Nu kör vi. Det finns en launch här också, om vi vill ta den. Ja, det är folk här på andra sidan. Är det? Ja, fan, vad nice. Och de tar bilen. Jag tror han flyr. Men vad gör han? Nej, de stannar ju typ där. Kom igen. På mig också. Ett uppe. Knockad. Jag healar. Ja, grabben under mig. Oh my god, vad fan hade han? Han hade någon charge. Någonting. Okej, ta det bara lugnt. Vill ha big? Ta den där. Ja, jag kan poppa. Det blir lugnt. Han är 30. Oh shit, vi måste dra också personen. Kom ihåg det. Men som sagt, jag har ju bara en sukan. Så det är lugnt för oss. Han är jättelåg. Är det en charge eller någonting, eller vad är det för någonting? Ja, charge. Så. Nice. Ja, charge är tillbaka, hörni. What? Vi har bilen där och sen... Jag ska kolla vars team är. Vi tar launchen, tänker jag. Ja, jag vill bara kolla vars team är tillbaka. Yes. Jag drar in ett direkt, jag tror du kan ta den, va? Ja, gör det. Så det jag bandage också. Ja.
Ja, men det är bra. Vars fasen dog han? Ah, ja, skitsamma. Jag har 3 medkits också. Nice. Jag väntar. Jag väntar här nu bara. Yes. Boat Leo här. Jag har minus och grejer till dig om du inte har. Ja, tack. Okej, så liksom. Let's go, let's go. Ja, nu det blir dimma. Dimma och grejer. Alltså det här skinnet var riktigt nice. Det här skinnet var riktigt nice. Jag gillar ändå att vi kör samma combo. Vi kör den jävla star grejen ja, och så kör vi det här skinnet. Det var inte ens meningen. Lol. Vi droppar berget. Det finns en till pad där uppe också. Ja. Ska vi se. Shit att det bara blev någon dimma nu ändå. Vad tror vi? Den typ... kommer de göra någonting under Halloween? Det kanske blir något sjukt event då. Att det händer något... Det hade varit med nice. Med Kubernador eller något. Det känns som att de kommer bygga upp det till att det händer när många kan kolla. Men jag tror att nästa event lär ju vara... då fler kan kolla. Ja, jag hoppas det. Oj, det är alltså nice. Dimman nu var lite jobbig faktiskt. Vad är det här? Man får ju någon sån här regnbågs... grejer. Regnbågsdroppar typ i inventoriet. Har du också dem eller? Ja, jag har också dem. Jag vet inte vad de gör. Big. What? Jag kan hålla big. Oh, det är folk här. Nej, det var jag såklart. Jag bara sända väggen. Oh, Legion är chest. Nej, den var öppnade. Jag bara, vad fan ska du med mig? En till big här, vad är det? Kan du kasta ner den, tror du? Ja, jag kastar den bara inåt mot zone, så. Mm. Eller? Nej, kastade den ens? Ja. Det var 2. Jag håller 3 nu. Det är lugnt. Okej, ja. Här verkar ha dött folk. Jag är fine, jag har ju en massa grejer. Ja, jag också. Epic lever. Jag kör bara pumpa så, ärligt. Kan du skjuta mig en gång? Ja, absolut. 30 pen. Kan vi ta high ground för berget? Ja, jag tänker också det. Fan, vi tänker samma. Vi bara går upp på height båda två. Let's go, alltså. Du kan typ lägga pressure på han. Så fortsätter jag skjuta lite. Oh my god. Han är toppe, är toppe. Aj. Bra. Fan vad vi hamnar i varandra. Jag poppar någon medkit nu så hinner jag poppa det. Ja. Se det, jag blir ju carryad det här gamet, deluxe eller? Oh, oj, oh, de har autosnipern. Oh nej. Jag vill dock pusha dem där. Ja, det vill vi göra egentligen. Eller, de är inte i zon. Ja, vi kan hålla dem härifrån. Folk glidar hitåt, tror jag. Han är osynlig! Nej, va? 30 vit dock. Man kan flyga över dem på riktigt. Det är folk inne i Lazy, de kan skjuta hitåt. Ja, de börjar skjuta. Aj. Är det en jävla minigun eller vad sa vi att det var? Han är låg. Aj. Här kommer Kian här. Ja. Aj, jag är typ död. Aj. Åh nej, vänta. Åh! Okej, chilla nu. Nej. Åh nej, på mig. Det är en grabb på mig. Jag vet inte vad som händer just nu. Okej, boxa mig in om du kan. Jag vet inte om jag är upp eller ner alltså. Oh my god, det finns grappler grejer. Eller vad är det här? Harpoon. Alltså, jag ska försöka komma till dig. De rampar upp. Ja, jag vet. Det är sweats. Men där, kom ner. Jag kan typ flyfa. Är du nere? Ja, jag är nere. Jag hoppar in i en metallbox så jag måste hila lite.
Ja, jag är med dig. De blir inte via den här, de blir ju fan inte via den här, då är de ju dumma. Vi, ska vi boxa han? Nej, okej, han gick ut, han gick ut, han gick ut. Okej, ja. Okej. Vad gör vi? Ska vi chilla eller ska vi... Eller kolla på ankles. Vi kan ha height, height. Ja, vi chillar bara uppe. Ja. Det är alla inte måste dra sig ändå, så att... Ja. Vi borde dock rotta, så har vi... Ja. Har du mycket mats? Jag har typ 400 totalt. Ja, jag har typ 800 har jag. Okay. Det är bara hugg lite på grejer alltså. Ja. Och... Vad i helvete är det där? Vad är det som låter? Vi skulle kunna sitta på taket här typ. Ja, jag fattar inte. Eller ja, vill vi sitta här? Vi vill sitta på det där taket kanske. Så kommer vi inte här. Jag tänker att vi håller just vid zonen. Ja, ja. Eller är det bara de där som är sista? Eller det är 8 pers kvar? Det är men... de och ett till lag tror jag. Ja, men jag tror att det är 2 lag där. Jag hade dock sagt att vi sätter oss på andra taket. För då har vi lite mer space att leka med. Ja. Men vänta. Kolla, kolla. Det är ju harpoon. Oh, hey, let's go. Fan många gamla vapen som är tillbaka ändå. Och det är många nya som sagt också, det var ju sjukt. Den där automatic sniper, har den funnits förut? Nej, jag tror den har funnits i Saved World. Den har det? Jag tror det. Ja, de är lite mer close, vi skulle kunna gå på det här taket nu och försöka beama. Ja. Men jag tycker jag att vi går upp på det här, för att det känns mera... De är inte jättedåliga. Nej, kom här, det är free kills. Fokar de som i stormen, inte de på berget. Okej, inte på berget. Jag tror alla är döda där. Nu kan vi foka berget. Mm. Jag tror verkligen de är döda. Alltså, åh, varför får jag inga hits? Har vi någon storm warrior? Vad menar du? Ja, men någon som springer i stormen, jag 50. Tror inte det. Nej, jag fick en där. Han dog direkt. Aj. Aj, aj, aj. Alltså vad är det för vapen där? Alltså de har. Boxa vi med om du kan. Men alltså vad är det för vapen de har? Aj. Aj, jag behöver hjälp alltså. Ja. De har någon så här jätteäckliga vapen. Ja. Vänta, kan du komma till mig? Vi måste spela med varann. Ja, han är på mig dock. Jag är längre ner. Droppa, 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 droppa. Han smiter nere, han smiter nere. Jag har typ ingen mats. På mig, på mig, på mig. Aj, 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 aj. Han kommer, ja, bra. Nej, men han är efter mig, han är efter mig. Han jagar mig alltså. Död! Vem fick du? Han som var bakom dig. Ja, jag healar, jag healar. 100 på andra, död! Jag fick båda. What the fuck alltså. Jävlar vad han jagar mig med sin charge alltså. Fan, jag skett ner mig alltså. Yes. Jag säger det är sweats i pubs. Vad är det här alltså? Det är vi mot två. Kan vi vinna första matchen? Alltså Leo klatschar ju det här nog in i fan alltså hörni. Chatten, ni fattar ju. Har du bandage på soken så kan du ju typ använda den. Ja. Eller ja just det. Bara jag hade bara en kvar. Eller jag använde den nyss. Har du mycket mats nu eller? Nej. 300 typ. Ja, okej, okay, ja. Mm. Jag tror att de sitter typ i det här huset alltså. Ja, det kan inte vara så. Ja, inte taket i alla fall. Jävlar, där var det loot. Som fan. Scar och grej. Ja, de sitter nog längst ner i det här huset, skulle jag tro. Annars har de gömt sig på ett jävla bra ställe. Sitter säkert, ja men jag tänkte säga, i den där hatten annars. Hur de hukar. Eller sitter de i en bil? Ja. Så jag tror att de sitter i källaren här nere kanske. Ja, ja jag hör dem. De sitter här. Jag ser han. Han paddar, ja. Vilka grabbar. Paddar du på height, ja. Aj. Jag måste heala nu alltså. Mm. Han pushar mig. Han pushar mig. Jag har fått den. 100. Jag blev beamad. Alltså ja, han beamade ju sönder mig. Alltså nej. Han är taggad 80 blott. Han beamade ju sönder mig. Han på height alltså. Han var inte rädd för något. Då har han. Han är din. Han får ingen hopp av att döda mig ändå. Bra.
Alltså Leo, det klatschar det här för oss. Alltså, fan vad jag spelar som en bot. Oh, han är din. Bra, heala. Du har inte mycket mät, så tänk på det. Oj. Åh, den är viktig. Den är viktig. Lägg bak. Lägg mer pressure. Han är nervös nu. Han är nervös. Går det så? Håll honom bara ute. Jag tror att till slut kommer han... Han borde inte heller ha jättemycket mats. För jag hade ingenting, så han lär inte fått något av mig. Det har mycket ammo. På alla vapen. Han går tight. Jag har ingenting alltså. Och så han har bandage på soka. Nej, jag vet. Ja, det är fan inget kul. Så bra. Bara gör han nervös och sådär med skott på honom, då kommer han bli rädd. Alltså nej, det här är fan otur alltså. Han launchar. Nej. Lägg pressure, bara skjut. Let's go! Boja! Där har vi den! Säsongens första match! Alltså, Leo inte klatsch! Första gamet alltså! Glöm inte use code guldlöshet! Use code guldlöshet! Let's go alltså, let's go!